sen så slog vi bara vardagen. Jag vann vardagen. Här hade jag annat att gå så här långt. Jag fortsatte göra det själv sen, på egen hand. Men bara när jag var alldeles ensam. Det är svårt att förklara vad som händer med ens kropp när man gör det. Och du talar om själens tillstånd. Som jag definitivt vill kalla ett upp.